vid målvaktens vänstra stolpe där för Björn. Där ja. Så tappar han den och låter för linje 2-0. Ja, det är ett av hennes enklaste mål i landslagskarriären. Det är mål nummer 70. Ja, det är synd om Almina Hodgic tycker jag. Men det är också väldigt slarvigt. Men det är en bra frispark som bäddar på det där. Ja, den är ju inte speciellt hård, men den studsar upp så att hon... Hon får den i bröstet istället och kan inte hålla den. Påpassligt av Schelin. Självklart ska man så få gå på en eventuell retur. Det gör hon ju där. Går emellan nu va? Jag tänkte inte ta på någon där. Nej. Bra knorrat så fall av Sjögran. Ja, fast den var inte speciellt hög utan den kräver sig.